Att vi började lite sent, det berodde på att det var så många som försökte komma in lite senare. Det här är första gången på 5 år som vi spelar i Stockholm och det känns jätteskönt och kul. Det känns så skönt så att jag ska presentera min före detta fru. Hon ska sjunga någonting som heter As Good As New.